Idag säger vi grattis till Ashton Kutcher och Mila Kunis som ska bli föräldrar igen. Bara 20 månader efter att parets dotter Wyatt föddes kommer nu nyheten om att de väntar ytterligare ett barn. Enligt hemsidan People säger en vän till Kutcher att han lyser upp när han pratar om Wyatt och den lilla som är på väg. Källan menar också att det kommer helt naturligt för skådespelaren att vara pappa. I en intervju med Business Insider har Mila Kunis tidigare sagt att hon vill utöka sin familj. Ashton Kutcher i sin tur har sagt att hans fru är en fantastisk mamma. Och nu ska familjen alltså få tillökning igen.